Hej, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en exempelredovisning inför det muntliga provet i matte 2B och 2C som jag kommer genomföra det. Istället för att lösa en uppgift och redovisa den muntligt så kommer du få prata om ett begrepp och det här vet du redan. Men du kommer få dra tre lappar och prata om ett av de tre begreppen. Här är ett exempel på en E-redovisning, något som jag tycker ligger på E-nivå ungefär. Jag kommer kommentera efteråt varför jag tycker att den är på E-nivå. Det är någon som har valt att prata om funktionsgraf, dragit det bland sina lappar och väljer det. Och då säger personen så här, till exempel. En funktionsgraf det är ett sätt att rita funktioner så man kan se hur mycket funktionen är. Man ritar funktionsgrafen i ett rutnät och det finns axlar i det här rutnätet. Så får man en penna som man kan rita. Här är en axel, där är en axel. Här är x och här är y och här är funktionen. Och med den här grafen så kan man se hur mycket funktionen är. Och man kan se, eller och skulle man sluta här nu så skulle jag fråga, okej, vad är vitsen? Eller så här, när kan man ha nytta av funktionsgrafer skulle du säga? För då kommer jag fråga lite grann för att jag vill också att du berättar när man har glädje av sådana här saker utanför klassrummet eller så. Och då kanske eleven säger så här att ja, man kan se när någonting ökar eller minskar på den här grafen. Eller man kan se hur funktionen ser ut utan att behöva räkna så mycket. Alltså. Och det kan vara en redovisning. Inte så lång tid det tar egentligen. Och vad tycker jag är bra och dåligt med det här? Jag tycker att jag får en uppfattning att eleven visar att han eller hon förstår grunderna i vad en funktionsgraf är. Det är inte så att när eleven har börjat prata om någonting helt annat och det är ju skönt. Jag tycker att mattespråket är lite knapert och liksom pratar om att det här är x och det här är y och att grafen visar hur mycket funktionen är. Tycker jag är lite knasigt. Det här är en x-axel, det här är en y-axel. Och den här grafen visar hur mycket visar funktionens värde för olika x-värden. Och då är höjden här liksom som motsvarar funktionens värde för olika x. Ungefär så. Jag tycker att man också kunde beskriva lite närmare vad man har funktionsgrafer till när de är nyttiga att använda. Och sådär. Men vi kan se i en annan video hur en C- och hur en A-nivåredovisning skulle se ut. Vi ses där.